Här kan vi se att Mattias Hamberg sitter och valutaspekulerar lite innan spelningen. Ja, kan jag se en viss nervositet i blicken. Nu börjar de nedräkningen och vi kan, jag, Arne Kurt, live-reporter om plats, kan meddela att Fredrik Jonsson, även känd som både Kreti och Pleti, eftersom att alla är Kreti och Pleti, och Fredrik har druckit en dubbel cappuccino. Och jag vet inte hur det kommer att gå riktigt. Han ser ytterst nervös ut. Den här cappuccinon kan nog ställa till en viss del problem. Vi får väl se. Vi är ju ett vänsterband, så vi ska ju egentligen vara emot kungahuset, men det är vi inte så mycket. Nej, men de är ju som fin. Alltså det är som ett underhållning bara det jag har. Ja. Alltså vi skulle vilja ha det mer som en dokusåpa naturligtvis. Ja. Och man skulle gärna vilja ha sån där typ idol, fast kronprinsessan skulle välja en ny mål. Och då vill vi gärna ha det på tv, det vore ju kul. Och så får rösta ut folk. Ja, han har fått tävla sådär vinkning. Sån där. Som man måste då kunna och sitta fint. Och sen direkt sända kameror överallt kungarna befinner sig. Men det är en ganska fin grundtanke och vi vill egentligen bygga ut det där. Så det är den här, vet du det? Ja, precis. Och ska vi dra den också? Som vi brukar göra. Nej, den här låten kräver förklaring, annars är den bara töntig. Vi har ju kungssäsong i Sverige. Som inte sjungs så flitigt längre. Men den måste ju göras om lite grann. För att vi vet saker nu som vi inte visste förr. Till exempel Konungarnas ett som man hyllar i den sången. När man hyllar Konungens ett, då hyllar man ju egentligen hans DNA. Ja. Så att därför så har vi skrivit den här sången. Hipp hipp hurra för kungens pung, vår stolta rikets framtid och hopp. Må det rika säd få spridas i vår värld, som gåva ifrån ovan till vår starka nation. Hipp hipp hurra för kungens pung, som leder oss mot framtiden. Åh, en så fin och mumsig pung, en sådan som passar åt en kung. Ja, hipp hipp hurra för kungens pung, som leder oss mot framtiden. Hipp hipp hurra för kungens pung, Svea rikets fana i vinden. Inga hårda tag, varken stötar eller slag, beskyddar den med puffror och en väpnad armé. Hipp hipp hurra för kungens pung, som leder oss mot framtiden. Hipp hipp hurra för kungens pung, den kungligaste pungen i riket. Presterar i sin prakt vid varje kärleksakt, med sällan skådad stolthet sedan fornstora dar. Hipp hipp hurra för kungens pung, som leder oss mot framtiden. Jag funderar på att upprätta ett litet anstalt för såna här människor som är kommunister. Arbetsläger. Ja. Det har vi haft i Sverige förut. Jo, jag vet. Men jag tyckte vi har för få nu. Arne K säger tack och adjö för den här gången. Och det var Kreti och Pleti ni såg, och det var jag som filmade den här fantastiska spelningen. Nu ska jag snurra så här som de gör på coola filmer.